Hej, mitt namn är Erik Malmfuld. I den här filmen har vi kommit fram till transitions och vi kan använda det för att skapa animationer på vår webbsida. Transitions hjälper oss att göra mjuk övergång mellan två olika lägen. Så till exempel om du har ett hover state på ett objekt, så du går med muspekaren över, så vill man inte att det ska bli en sån hård övergång. Man vill att den ska bli en mjuk morfning eller mjuk övergång. Jag tänkte visa lite grann hur det går till. På bilden framför oss har vi två stycken gröna kuber och båda de här kuberna har ett hover state, alltså en trigger som gör att när man går med muspekaren över så ska man då få en förändring. Och det som kommer ske då är att den både byter färg och byter form. Så när jag går och ställer mig över den högra så går den då från att vara en grön fyrkant då till en gul cirkel. Och det här är helt korrekt. Men om man skulle då vilja att den här skeendet är mer följsamt, mer mjukt helt enkelt, då kan man då använda sig av ett egenskap eller en property som då heter transition. På den vänstra då, när man går med muspekaren här över, så får man då den här transformationen från fyrkanten till bollen, och man får även då med den här fina övergången i färgen då från den gröna till den orangea. Så det här är vad vi ska landa i. Men om vi börjar då med transition, så finns det fyra olika egenskaper eller properties för transitions för att kunna styra hur det ser ut då. Ja, lite inställningar helt enkelt. Och den första, den heter också transition property. Och det handlar helt enkelt om vad är det egentligen som ska animeras? Är det alla egenskaper? Är det både färgen och formen? Ja, men då kan man skriva all. Eller bara så att det är bara färgen som man vill ska förändras, så kan man då bena ner det helt enkelt. Så en eller flera egenskaper kan då förändras. Så att vissa kan man också lämna då orörda. Transition duration, ja, det är precis som det låter. Hur lång tid ska den här animationen ta på sig? Och vi kan dels använda sekunder genom S eller MS för millisekunder. För att då bedöma då hur lång tid ska en animation ta på sig. Vi har också något som heter transition timing function, och det handlar helt enkelt om hur ska den här rörelsemönstret se ut från då när man går över muspekaren på den till att animationen är klar. Och här har vi då ett x antal olika egenskaper, vilket vi kommer gräva djupare i när vi väl kommer in och kodar sen. Men vi har linjär, is, is in, is out, is in out, även något som kallas för Kubrick bezier. Och där man helt enkelt med siffervärden då kan bestämma hur animationen ska bete sig. Och sist men inte minst så har vi då transition delay. Och det är hur många sekunder ska det helt enkelt ta innan animationen startar. Sen behöver vi inte bestarta på en gång, utan man kan liksom ha lite fördröjning innan den kör igång. Nästa steg så ska vi gå in och testa och skriva koden för detta. Och det vi ser framför oss nu då är att vi har börjat komma igång här i brackets. Vi har dels då själva mjukvaran med koden och sen så då en webbläsare bredvid för att kunna visa upp vad vi håller på att jobba med. Och det vi har redan så länge, så har vi då en div som vi har gett en klass som heter box. Och sen så har vi skrivit lite egenskaper där för den. Höjd och bredd samt en bakgrundsfärg. Och sen så har vi då hover statet för den här att man ska byta bakgrundsfärgen då. När jag går med muspekaren över här så får vi då den här ganska kraftfulla övergången. Det vi skulle kunna komplettera med här är ju att den ska ändra form också. Så både radius från 0% och när man väl då går över den här så får vi en till 100%, så vi får den som en boll. Så när vi går över den så får vi då den här ganska hårda övergången. Om vi nu då ska skapa en transition för detta, så skriver den, och då skriver vi faktiskt den i, inte i hover statet utan i den här originalregeln. Och det första vi ska då definiera då, det är vad som ska förändras. Och jag vill att alla egenskaperna ska förändras, både färgen och formen.
duration, hur lång tid ska den ta? 2 sekunder i min plan. Transition, timing function, så har vi då de här olika värdena. Jag tänkte köra en ease in out. Vi ska titta på ett litet exempel här, hur de olika fungerar också. Och sist men inte minst, så om man då skulle vilja ha en transition delay, så jag tänkte att jag ska ta 1 sekund innan själva animationen kör igång. Tar och sparar och sen så går jag över och tittar där. Som ni märker så tar det en liten stund innan animationen kommer igång. Det kan nästan vara för långt, så att jag ska göra den lite kortare här. Kör 50 millisekunder istället. Då får vi en liten fördröjning bara på den. Och animationen tar ungefär 2 sekunder att genomföra, och det är både färgen och formen som förändras i dagsläget. Det man kan göra istället för att behöva skriva ut alla de här olika egenskaperna för transition, så kan vi göra någonting som kallas för en förkortning eller en shorthand. Så det första vi skriver in är helt enkelt vilka properties ska användas. Så jag skriver all. Steg nummer 2, hur lång tid ska det här ta? Se till med 2 sekunder. Steget därefter, det är vilken timing function jag ska använda mig av. Och sen till sist det värdet jag använder för att skapa min delay helt enkelt. Så 50 millisekunder. Så jag ska göra, jag ska ta använda mig av kommentarskod för att ta bort det. Ta det, spara en gång. Ser vi om vi har en förändring. Så exakt likadant. Så istället för att skriva ut properties, duration, timing function och delay, så kan vi då skriva ut dem på ett sätt likt det här. Och det är exakt samma sak som när man skapar margin eller paddings för olika objekt, så kan man skriva ut dem i den här ordningen. Så frågan är varför vi skulle sätta en transition i originalklassen här och inte i hover. Eller hover. Jag tar och klipper ut den här och sätter in den här ner, så kan vi se vad som händer. När man väl går med muspekaren över så får vi exakt samma utseende. Man får transformationen både med färg och formen. Men när jag går bort från den så får vi den här hårda smällen tillbaka. Och det handlar helt enkelt om att regeln som vi har här, den handlar om när vi beträder själva objektet. Men när vi går därifrån så finns det ingenting som landar upp. Så ska man då använda sig av transitions för objekt, så sätt det helst inte då på hover, utan på originalt istället. Sådär. Då har ni lärt lite mer om transitions.